Nu är det dags för den sista gruppspelsmatchen i Svenska Cupen. Tvååker står för motståndet här imorgon. Hur går tankarna inför den matchen? Nej, vi laddar på ordentligt. Det finns ju ett hopp att vi kan gå vidare, så vi ska göra allt för att ta den. Det känns som en lite lurig match också, där vi har haft två svåra bortamatcher med allsvenska lag. Och sen får vi möta ett lägre divisionslag hemma, och då tror jag att det kräver verkligen att man respekterar matchen fullt ut och är noggrann och gör rätt saker. Vad tycker du om de två matcherna vi spelat hittills i cupen? Det har varit tuffa matcher. Jag tycker att vi har presterat bra. Det har inte varit perfekt hela tiden, och framförallt inte hela vägen in då, med tanke på att vi har släppt in två sedan mål. Men jag tycker jag är ändå glad över att jag tycker att vi har ett, liksom, när jag går ut och spelar matchen, så känner jag igen det vi har pratat om inför matchen, känner jag igen på planen. Alltså att vi jobbar efter en metod som vi börjar känna igen mer och mer, och det tycker jag är bra, något vi behöver. Och i den senaste matchen spelade du 90 minuter, första 90 minuten på länge. Hur känns det? Det kändes alltså, i kroppen efteråt, så, men det är såklart jättepositivt. Jag har längtat efter det, och jag tror att jag mår bra av att kunna göra det också. Alltså, det är bra inför kommande matcher och säsongen framöver. Och mål blev det också. Hur viktigt är det för självförtroendet? Ja, det är väl skönt framförallt att liksom öppna målkontot även i officiella matcher. Så där. Då slipper man fundera på det så mycket. Sen så är det kanske ännu viktigare för mig att jag känner att det sitter både fysiskt och liksom taktiskt egentligen. Sen så är det alltid en bonus för att mål. Och du spelar ju lite mer släpande forward, kan man ju säga. Hur trivs du i den rollen? Jag trivs bra. Det har lite grann att göra med också hur vi har valt att pressa i de matcherna, där vi har velat sätta rejält hög press med tre spelare, och då blir det att en av oss droppar helt igen, och då har det blivit att jag gör det. Vilket passar mig ganska bra, för då kan jag ligga och läsa lite spel där och försöka ta bra positioner både i försvarsspel och även i anfallsspel, och droppa ur lite grann i hål som uppstår. Så att jag tycker att det funkar bra. Jag tycker framförallt att det funkar bra när vi har många löpvilda spelare runt mig, så blir det en bra mix. För att ganska kallt denna veckan, har det ju påverkat förberedelserna inför matchen? Det blir ju lite skillnad i och med att vi inte kan vara vi hade en träning som vi flyttade in på i hallen där, och det blir ju inte att man kan jobba med fullstora relationer och, liksom och de ytorna som det blir på matcher. Men jag tycker ändå vi har haft en bra träningsvecka, och vi har kört nu två dagar lite mer taktiskt ute på tian då, så att vi har ändå fått den dosen som vi behöver, tycker jag. Tack och lycka till. Tack.